Hej, hej allihopa och välkommen tillbaka till Mario Rabbids Kingdom Battle och Donkey Kong DLC:n. Jag är sjukt glad att fortsätta, det är ett roligt äventyr, vi har haft mycket pussel på sistone, vilket har varit jättekul att bara springa igenom och bara ha kul och allt sånt där. Det är lite många pusselbitar också. Och så gillar jag att de här sjunger, jag tycker det är fantastiskt mysigt. Bättre att sjunga än jag är. Så, ska kolla. Och jag tror inte bananer kunde vara mer motbjudande än vad de är, men nu blev det så. Okej. Men fin det då som gör alla små grejer som händer överallt, verkligen. Ja, du, jag ser. Mig kommer du inte undan. Ja, ett pussel! Okej. Så vi kommer åt alla de här pusslerna. Okej, så om vi tar blågrön till exempel. Går det? Det går. Gör vi så här. Bank. Och så gör vi så här. Bang, badam, bap, bap, da, la, da, ba, da, la, da, oh. Jo, det går. Man måste göra så här. Bank. Hej! Sen vill vi ha blå och röd. Okej, då gör vi så här. Precis. Spegelvänd grej som vi just gjorde. Bam bara bap ba bara bap ba ba. Yeah. Ah. All right. Sen vill vi ha där är vi grön och röd. Ja men det är ju lätt. Ba ba da bap ba ba da bap. Aha. kolla. Nu ska vi ha en gul och en rosa. Då gör vi så här. Det här var ju lätt ju. Hallå. Det måste ha sin tid bara. Det är så skönt att Cranky Kong är så snabb på den här i alla fall. Bank. Nej. Bank. Bank. Yay! Ba-ba-ba-da. Jag är så van med det gamla ljudet. Bididid. Det är bättre med den här. Och vi hittar en. The Twin Totem Artwork. Nice. Kanske får kolla på dem någon gång. På de gamla också för den delen. Ja, ingen pusselbit var det inte, men det är okej ändå. Helt okej. Jag tyckte det var coolt att hitta lite annat också. Yeah. Då kör vi vidare. Da-da-da. Går jag åt rätt håll? Kommer inte ihåg. Ah, bara 6. Nice. Hallå ja. Oh, nej, han är en nyckel. Åh, vad äter han? Marshmallows. Nej, det var bananer, det var uppskurna bananer, jag förstår. Nej. Vill du ha lite bit eller? Nej. Jag bjuder dig inte för. Vill du ha? Ja, jättegärna. Ah, synd. Nej, det får du inte. Nej, aj vad elak. Det här är ju mitt. Nom. Ska han springa med maten? Ja, ah, jag slåss väl då. Åh, nej. Åh, Shark Dad. Nej. Ja. Åh, nej. Hej, kompis. Oj, de kommer åka upp och uppgradera nu, eller? Oh. De stängde dörren. Nej, feg! Jag är rädd! Och nej! Side-eye! Stand-off-ish! Scaredy cat! Aww. Defeat mid-boss! Okej. Åh, musiken är bra! Okej. Då gör vi så här. Jag hoppar upp och vi tar den här snubben här. Och så sen springer vi över hit bort. Och gissa så jag kan hoppa över hela vägen. Vi går hit och så kastar vi dem på varandra, det blir bra. Ursäkta, din kompis saknar dig. Följ med mig. Din kompis behöver dig. Oj. Så det är bra. Ah, snyggt! Åh, jag brände mig själv! Nej, vi fotade dig!
Golden shot också. Snyggt. Vilken grej. Nej, det är inget bra att göra det här, tror jag. Okej, nu ska vi se här. Vart har vi nå fler talbananer? De är här borta allihopa nu, va? Ja, de är det. Okej. Så vi gör så att du får gå och hoppa på där och sen hoppar du dit bort. Blank. Sweet. Sen ska du göra, kan du skjuta någon? Det kan du inte göra, nej. Nej, du får göra Stank Eye. All right. Och sen, du ska inte stå så här öppet. Du ska däremot hoppa där och så hoppar du dit bak. Det blir bra. Blank. Kan du nå någon? Det tror jag inte. Men du kan däremot alltid göra den här. Skjut mot honom. Det är lugnt. Från bara vägen lite grann. Vi kan vänta. Vi väntar med allting nu. Han bara, nej, jag vill inte. Wow, hörde du? Och sen, vilken cool grej att simma i sanden. Vad gör han? Han gjorde inget mer, okej. All right, jag förstår. Nej, förstör inte min kompis. Nej. Åh, nej. Aj, aj, aj. Hör du? Jag har inte så mycket skada med det faktiskt. Wow. All right, det är lugnt. Jag hade så gärna vill springa in i dem där nu, men så blev det ju inte. Då får vi bara vara lite... Vi får vara lite beskyddad. Nej, det var det han gjorde förut. Det fattade aldrig jag. Tusan. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Vi kan fortfarande skjuta dit bort. Vi tar själv. Jag fattar aldrig att det var det han gjorde. De tog inte så mycket skada i alla fall, så det var ju skönt. Det var ju skönt ju. All right, du kan ställa dig där bakom. Boink. Och så kan du skjuta med den där. På honom, varför inte? Han är jätterädd. Boink. Snyggt. Vampire på det. Då sticker han direkt. Kommer han inte med? Okej. Han springer bara runt han. Fungerar 100%. Men vi ska däremot... Ska vi göra så här. Vi kan... Nog göra så här. Så kastar vi den dit. Får vara lite spoink på honom också. Spoink! Är du ready? Så gör vi Harry Eye. Och så sen så kastar vi på honom. Fan fly mycket han vill. Spelar ingen roll. Alltså kanske Harry Eye inte... snyggt med burn! Burn igen! Snyggt. Som tusan vad bra det där var. Feglir! Han har ingen mer kvar. Det är den kvar. Men det är lugnt. Aj. Jag har tagit hälften av hans liv liksom. Det känns som att det var för lätt då. Jag har tagit hälften liksom. Jag tror att det var, kanske antingen är det vi som har bra strategi. Eller så har jag bara lite tur. Au! Har du en sån din nedriga gubbe? Inte okej. Nu kommer jag måste springa in i de här gubbarna. Det fixar jag. Men de ska kasta. Jag undrar om de kommer att kasta henne kanske. Då kan de springa lite grann. Vi gör en sån grej. Det tror jag. Om du ställer dig här bakom, då kastar du henne dit typ. Jag gör en boll bara. Whoop. Så, okej. Okay. Och nu, vi kan springa igenom dem. Varför inte? Burn. Kanske var lite långt kanske. Nej, vi får se. Vi prövar. Det går. Inte helt nere och inte helt nere. Tusans eländes. Men du kan springa in i om det är lugnt. Så får det bli. Bop. Och sen så gömmer du dig, tror jag. Göm dig där bak, tror jag. Så får det bli. Snyggt. Och så tar vi bort en om. Du tar bort den andra. Så. Bop. Och sen tar du och skjuter den, tror jag. Du får skjuta han. Nej, inte. Nej, där. Så.
Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-bom! Jaboj! Däremot så nu tror jag minsann att du ska hyra. Hade ju varit trevligt om vi kom närmare. Ja, men jag tror det är bra att hila ändå. Bara 50%! Det är ju jättemycket! Typ hälften. Kan inte du söva bossen? Det här var trevligt. Ja, vi prövar. YOLO! Hejsan! Vill du gäspa med mig? 0%! Oj då. Somnade han ändå? Ja, ah, somnade! What? No way! Det stod 0%. Okej, okay, vet du vad? Du kan plocka upp henne. Som vanligt. Plocka upp, na. Och så sen ställa dig helt öppet. Varför inte? Och sen kan hon få lite skydd där uppe. Det blir bra. Hopp! Yeah boy! Alright, och sen ska Cranky Kong, vi har du fått den, inte fått tillbaka den än, tusan. Men om du gör bombpatrullen här nu då, så kanske han blir poison, det här var coolt. Yes, med vampire, precis vad jag vill ha. Nej är du, vart är du på väg nu då? Ah! Feglir! Okej, okay. Det var inte alls det jag ville du ska göra. Oh, kan jag ta närmare? Ah, det är nog närmare! Tusan. Känner mig lurad. Du kan nämligen gå igenom här va? Ja det kan du. Fantastiskt bra. Om jag tur så går han tillbaka. Det hade varit bra. Det hade varit bra. Hejsan kompis! Nu är det jag som har det high ground va? Åh, det här var bättre. Mycket bättre faktiskt. Boink! Yes! Bli rädd och stick åt höger. Höger! Höger! Ha yes! Snyggt! Ja, gå och göm dig du. Ja, hallå där! Kan du... Vad gör den där? Den gör illa allt där, det vill du inte göra så. Okej, men det är bra. Så! Woohoo! Ja, lite heal också, det är snyggt. Blubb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 l
Okej, nice. Det här känns nu går värsta superrundan ju. Går ju bra som helst. Wow! Hörde du? Var det där okej, tycker du? Ja, kom närmare. Det blir bra. Har han skydd nu? Ja, det tror jag han har den där igen. Så att han stänker mig. Det heter inte stänker mig. Men... Han är beredd på att skjuta. Au! Inte okej, kompis. Du. Okej, ska vi se om... Vänta. Vi gör så här. Så gömmer vi oss. Där, undrar man. Han kanske kan... Ah, han ser mig. Åh, nej. Critical bounce! Au! Ja. Ja, alla är out of range. Ja, ja. Vi skjuter igen då. Här blir bra. Nej, skjut den där. Den där nedre gubben där. Okej. Okay. Ja, men då kan du ju... Ta upp det där skyddet och kasta... Du, tycker du om det här skyddet? Vill du ha det i facet kanske? Ja? Vill du använda skyddet till din egen gärning här? Så, bomb. Spring just vid skjuten. Ja, ta så. Snyggt. Yeah! Sjukt coolt! Åh, den första nyckeln! Oho! Yeah! Awesome sauce! Superbra! Kom igen, perfect! Åh, det var 8 runder på oss! Oh shit, på en fritt vad vi fick med de där bananer! Nya vapen finns nu! Vi har en run plus en... han? Hammarhaj? Okej! Vad innebär det? Ska kolla ändå. Okej, vi har 3 stycken nu, så kan vi uppgradera här, ska vi se här. Jag gillar enemy throw damage. Eller throw range. Nej, vi tar damage. 70 damage. Ooh. That's a lot of damage. Vi kör en spring in också. That's a lot of damage. Och du då? Har du stank eye? Man kan göra uppgradering den som 2 runder. Eller vi gör den där så det är 100 damage. Nej, vi kör 2 runder tror jag.
Och så var det här high ground. Vi gör cleanse jump på det också tror jag. Så ja, perfekt. Och så kollar vi team info. Oh. Ja, men det blir bra. Vi kör weapon här. Okej. Okay. Åh nej. Vi kan kasta en varm telefon. Han har inte allokerat sig sån här sin slam. Jag har inte bara använt en slam heller för den delen. Okej, okay, så din... Åh nej, det är nu jag kommer få beslutsångest vilket vapen jag ska uppgradera. Nej. Bara så länge jag kan ha vampire på farfaren här så blir allting bra. Åh nej, inget är vamp. Okej, okay, 10 damage är det värt det. Jag tror att de kommer att uppgradera sin slam, tror jag. Det tror jag faktiskt är värt det. Vi kör smashers. Ja. Yes. Han får kvar sin hoppbanana. vi uppgraderar istället. Det här är bra. Jag skulle ha en annan effekt på den där däremot. Om vi kanske uppgraderar den här då. Vi ser som uppgraderar den till Honey eller Push. Collectors. Oh, collectors. Ja, men det tar vi. Så. Varför får ni råd med mer? Det är farfar för att uppgradera något också. Så antingen secondary eller vanliga vapnet. Hmm. Vi kör på den. Mot bucklers alltså. Vad är det nu? Det är fortfarande hoppers nu. Och vi kör andra vapnet. Så har vi bucklers. Ja men det är bättre med bomb och bucklers tror jag. Jag vet inte, 700 kvar. Okej, okay, men hans... Kan ha hans... Uppgradera hans hopp, hans telefon då. Kör den. Ricochet. Så kan flera stycken i taget. Ja men den kör jag på. Nice. Vilket team vi har. Hur bra som helst. Helt galet bra. Ring. Åh, oh, Jesus. Är det här som nästa värld nu, eller? Ja, vi kanske klarar med den här världen i och för sig. Så kan det vara. Så vi klarar med den här världen så kommer vi få tillbaka till som navet där i början. Så kan vi gå omkring det. För det var ju ändå flera av de här med hattar där som kanske kan vakna upp. Jag vet inte. Oh. Vad är det för broder egentligen? Åh, oh, precis! Det är Arabis som vi libererade från Megabug Grass på bygden. Ja, jag visste något. Det var något liknande de gjorde på Peach's Castle. De vill bara göra, de vill bygga, få bättre sand. De vill må bättre, så de bygger coola grejer åt oss. Hurra för produktiviteten av de galna employees vi har. Hmm, vi behöver i alla fall en nyckel till. Och det finns inte någon lockbox eller potted plant eller en liten blomväxt här. Så vi får kolla omkring i revet här kanske och kolla vad vi hittar. Ta selfies. Men Rabbit Peach, sluta nu med alla dina selfies. Du är så selfish. Blablabla. Åh nej, åh nej. Nu sticker vi. Åh, är det Kang? Åh, det är Kang. Rabbit Kang. Åh nej. Åh, min ärkefiende min sann. Hur klarade hon sig? Åh nej, blir han kär nu istället? Åh, oh, fantastiskt. Han blir kär i henne. Klart han blir re. Fantastiskt, vilken grej. Eller vart är vi nu? Tillbaka här. Ja, oh, vi får iväg mot revet. Nu förstår jag vad jag menar. Det är bokstavligen genom revet. Blum, blum, blum. Oh, pussbit. Yay. Oh. Det finns 512 653 palmer exakt. Och just den här var de tvungna att slåss över. Det är helt galet va? Okej, okay. Bra att du har den faktan. Det finns så många palmer. Varför inte? Åh, oh, shit bonfrit. Okej, okay, det är värd två för in nu då. Det tror jag vi gör i nästa avsnitt. Det kommer bli spännande. Tack så mycket för att du tittade. Hoppas du tycker det här var en rolig episod. Det var kul att få lite story också. Och lite... Bossen var cool. Det var en rolig boss. Jag gillar den. Jag fattar inte riktigt vad det där symbol betyder. Det kanske bara är att man klarar av den. Liksom, så att den markerar att man klarar av den. Och sånt. Jag vet inte. Men jag tycker det var kul att ni hängde med mig på det här äventyret. Och vi fortsätter i nästa avsnitt. Det kommer bli kul. Till nästa gång. Det är jag som är Danne. Hej då!